TV-serien Saltön, som bygger på Vivica Lerns romaner, får en fjärde säsong. Och precis som tidigare spelar man in på Skaftö. Vi är i mitten av oktober och befinner oss i det här sammanhanget på klassisk mark, Lilla hunden. Anke Larsson, som spelar Emily i serien, för dig så är det sista inspelningsdagen idag. Ja, det är min sista dag. Har det gått som ni har tänkt det? Ja, det har faktiskt funkat bra. Det har varit ett ganska späckat schema, men ja, det har gått på räls faktiskt. Hur går det för Emily? Hittar hon kärleken? Ja, hon letar och söker. Och jo, det kan man nog säga. Jag ska inte avslöja för mycket. Blir hon lycklig? Ja, det var ju en bra fråga förstås. Hon blir nog ganska lycklig. Men hon kommer nog alltid pendla mellan att vara lite olycklig och lycklig, tror jag. Glenn Hussein är med i den här serien. Mm. Får Emily och Glenn ihop det? Nej, det blir inget med Glenn Hussein. Glenn Hussein är ju med och spelar sig själv. Han är väl med i två scener, tror jag. Det är inte så mycket. Ja. Kan du själv se några likheter med dig personligen och Emily och hennes karaktär? Nej, alltså det där frågan har jag fått förut. Och jag brukar alltid säga att nej, det är klart vi har vissa likheter. Jo, men det har vi naturligtvis. Annars skulle jag nog inte ha fått den här rollen. Men hon lever ett väldigt annorlunda liv än vad jag gör. Det måste jag nog säga. Det tycker jag. Ja. När man ska gå in i en sån här roll och då inte lever samma liv, utan man ska sätta sig in i karaktären, tar man hjälp av bekanta vänner som man ser runt omkring sig, eller hur går man in i en sån här roll för att kännas hemma i den? Ja, alltså jag har haft en väldigt tillgång till Vivica Lerns böcker. Det var ju min första ingång när vi började jobba med första säsongen, för jag visste inte så mycket om det här, men då, för där finns också beskrivet hur hon tänker och väldigt mycket om hennes inre liv. Så det är utifrån det som jag har förstått vem hon är. Och sen vet jag att det här är ju så länge sedan, men jag skrev upp några ledord liksom för vem hon är. Några stolpar på något vis. Så det har jag använt mig av. Sen är det ju alltid så att människor utvecklas ju, och sen jag hittar ju på utifrån vad jag tycker är bra. Jag vet inte. Sen är det ju manuset. Jag menar, där står det ju, där finns hon ju på något vis. Det är klart, sen formar jag henne. Men ja, nej, men jag tycker jag har, det är en del saker som jag har förstått med henne som inte alls är som jag. Och vad är det mest påtagliga? Ja, alltså hon är ju på, det som är lite chockerande tycker jag, det kanske inte är så mycket nu, men då när hennes pappa levde, det var ju att hon var så himla hon var avundsjuk och svartsjuk, och hon lät inte honom, trots att hon själv var ute och jagade en kärlekspartner. Så när pappan träffade någon, nej, det var inte det bra. Att hon var så kritisk till det, att hon inte kunde så att säga ge honom den lyckan, utan hon såg det bara ur sitt perspektiv. Hon är ganska bortskämd och ja, van att få som mobil och sådär. Lite. Ja, hon är osäker på något vis. Hon måste hela tiden få bekräftat. Nu i den här serieomgången så är hon ju väldigt mycket ute för att hennes man ska bekräfta hur mycket han älskar henne. Och hon vill höra det hela tiden och sådär. Fast det är ju mänskligt förstås. Mm. Emily får jobb på hotellet. Ja, just det, på det nya spaet som öppnas, ja. Och hon får jobb i köket som kock. Det är roligt, det är ju hennes halvbror då, diplomaten, som öppnar det här spaet. Och hon blir väldigt nöjd. Alltså där är hon i sitt rätta element, där hon får hålla på och baka och laga mat. Och det tycker hon är kul. Och hon är jätteduktig, verkligen jätteduktig. Och hur kände du dig själv med att jobba i köket? Var du hemma i det? Ja, alltså det, jag är ganska bra både på att laga mat och baka. Men jag är inte någon sån där superkock, det är jag inte. Men det var inga problem. Jag visste hur man skulle göra det mesta faktiskt. Ja, nej, det har gått jättebra. Hur mycket har du fått hålla dig till manus och hur mycket har du kunnat improvisera? Ja, idag har vi improviserat faktiskt väldigt mycket här uppe på Lilla hunden. Claes Månsson och jag, vi spelar ju två
personer som blir lite intresserade av varandra. Det är mycket improvisation. Fast utifrån naturligtvis situationer och manus. Men sen är det ju lite fritt. Och, för det är inte alltid säkert att replikerna så att säga ligger bra i munnen. Utan man vill göra det så att det känns mer naturligt för en själv. Vi har kunnat se dig sen sist med i Solsidan bland annat. Mm. Kommissarie Vinter. Ja. Och en hel del andra produktioner. Hur är den här produktionen att jobba med Salten jämförelse med andra? Oj, vad svårt. Ja, en som jag vill nämna, det är faktiskt Äkta människor. Det hade en stor roll. Spelade Hubboten Vera. Alltså, alla inspelningar är ju på sitt sätt. Det som är kul med det här är att man kommer tillbaka till en miljö och man kommer tillbaka till kollegor. Vilket man inte gör så ofta just när man jobbar med film. För det är ju väldigt ofta sporadiska möten och man jobbar en stund lite där och lite här. Här blir det ändå en kontinuitet och att det pågår under 10 veckor. Så det är väldigt roligt och att också göra en roll som man får se olika sidor av och som utvecklas. Så det är väldigt roligt. Man gör kanske jobba en eller två dagar. Det är jättestor skillnad. Ni har jobbat ganska tajt här i 10 veckor som du sa. Och nu är det sista dagen. Mm. Är det separationsångest? Ja, det är det. Det känns ju inte tråkigt och sådär. Det har varit så himla kul och jätteduktiga kollegor. Ja, det har varit jättekul. Sen är det ju så här, ja nu splittras vi och sen så tar det ju också ett tag innan det kommer på tv. Det är alltid sådär med tv och film. Man vill liksom att man vill se ett resultat. Ungefär som man jobbar med en teaterföreställning så vill man presentera det för publiken. Men det tar så lång tid och då är man inte alls inne i det på samma sätt. Man kommer in i det då också. Vad kommer du göra härnäst? Hörru du. Jag har faktiskt inte så mycket skådespelarjobb just nu. Det kan ju gå väldigt snabbt. Jag vet inte. Jag frilansar och ibland är det mycket och ibland är det lite. Så att jag kan inte svara på den frågan. Jag kommer att synas i en del saker. Även faktiskt nya Solsidan. Men det är bara en scen och sen är jag med i en serie som heter Gåsmamman. Men det är också bara en liten roll. Ja, det är sånt. I 4 säsonger så har du varit med här på Skaftö. Vilket innebär att du också har fått se en hel del av ön. Har du några favoritställen här? Oj, det var en bra fråga. För att nu har vi ju varit mycket i Fiskebäckskil. Jag tycker vi har varit med i Grundsund och även Rågårdsvik tidigare. Klipporna där i Rågårdsvik är fantastiska. Vad ska jag säga? Det är så svårt, det är så fint överallt här, man vet inte. Jag gillar Grundsund väldigt mycket. Det är liksom ett genuint samhälle där det bor lite folk i alla fall. Så det är ju inte helt dött nu på vintern. Så att, Fiskebäckskil är fint också. Åka med färjan över där och Lysekil och bada i havet. Jag vet inte. Saken är den, när vi är här och jobbar, då jobbar vi hela tiden. Vi har ju nästan ingen så att säga, fritid där vi kan göra något annat. Så att det man ser det är ju mest det som där vi jobbar så att säga på de platserna. I teaterpjäser så brukar man ofta skoja med varandra sista föreställningen. Finns det något liknande vid filminspelningar? Nej, det finns det inte. Nej, det har jag aldrig varit med om. Det blir en viss, alltså, idag har vi skojat mycket och sjungit och hållit på. Det är en viss uppsluppenhet skulle jag säga. Men det är inte att man försöker sätta dit varandra eller hitta på sådana dumheter. Nej, det får inte förekomma. Vad är det förresten som händer här inne på Lilla Hunden idag? Det är massa olika scener. Jag har ju flera scener med Claes Månsson. Och nu har vi haft en scen där vi har suttit och skämtat väldigt mycket och skrattat och varit lite berusade och så. Sen är det lite, jag får inte avslöja för mycket vet du. Det får ni se på tv sen. Och vi ser fram emot att se säsong 4. Tack så hemskt mycket för din tid. Tack ska du ha. Jag ser också fram emot det.